Ut. Och nu ska jag åka igen. Du är helt slut. Ja. Först inspelning, sen Tokyo och nu Portugal. Vad vill mina underbara ungar äta till frukost? Pizza macka. Båda två? Vill du också ha det, Jalen? Okej, pizza macka. Det blir det då. Vad sa du? Vad ska du ha, Ivy? Picknick på en liten kökshandduk på golvet i vardagsrummet. Ja, men det blir väl toppen. Så och så och så. Jag vill bara snälla ta ut smöret. Eller kan jag få det där? Nej, kniv. Vad vill ni dricka då? Va? Mjölk? Jag har inte juice. Vill du ha mjölk? Ja. Okej. Jag har fått för sig att hon ska dricka havremjölk. Hon bara, nej, du ska dricka vanlig mjölk. Vad sa du? Vilken mjölk köpte vi på landet? Hallå? De jota och de gula. Vad är det för mjölk? De är dickliga. Vad är det? De är Jag minns inte att vi har köpt någon gul och rosa mjölk. Ja. Minns du att vi har köpt någon gul och rosa mjölk? När köpte vi den, Ivy? på landet med vagnen. Då hjälpte vi där med dem. Jag minns faktiskt inte det här, Ivy. Jag är ledsen. Nu har jag ätit upp min macka, men ni har eran kvar. Och så äter vi den då om vi ska ha lite picknick. I vilket rum ska vi ha picknicken? Ja. Vad sa du? Ja, i vilket rum? Vi har picknick. Ja, vilket rum ska vi ha det i då? Mycket. I ditt rum ska vi ha picknicken. Ska vi ha den i vardagsrummet kanske? Ja, då går vi och har det då. Nej, nu går vi på picknick. Jalen, nu går vi på picknick. Oj, oj. Det går på picknick. Är det filten vi ska sitta på? Ja. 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 Gud vad mysigt. Det kan vi. Ska vi sitta här? Ja, det är fint. Gud vad mysigt att ha picknick så här tidigt på morgonen, hörni. Eller hur, Jalen? Där också. Inte på mattan då? Nej. Ja, vad mysigt. Nu kan vi titta på picknick. Ja, men då slår vi oss ner nu då. Kan du hjälpa mig? Absolut. Så. Här kan vi sitta, Jalen, och äta picknick. Här blir det jättemysigt. Här kan du sitta. Jalen fattar ingenting. Här kan du sitta, Jalen. Okej! Men nu har vi picknick. Skål då, hörni. Skål och skål, Jalen, med macka. Jag vill ha det. Skål, älskling. Gud vad mysigt. På picknick. På picknick. Jättemysigt ju. Är det mysigt, Jalen? Är det mysigt? Skål, hörni. Och med det här sagt säger jag välkommen till en ny Här är mjölk. vlogg. Vill du ha mera mjölk? Jag fixar. Här är mjölk. Va? Här är mjölk. Havremjölk? Yes. Absolut, jag fixar. Ordinary milk. Yes. Har ni en ny picknick nu? Ja, en ny plats. Vi sitter på den. Jalen, du kan sätta dig på filten. Ja, sätt dig på filten. Ja, där var det mysigt. Ni är ju på picknick ni två. Gud vad trevligt. Ska du sätta dig där, Ivy, får du visa Jalen vart han kanske ska sitta. Så. Precis, där kan Jalen sitta. Jalen, soffor brukar inte finnas på picknickar. Oj. Alltså vet ni vad, det är det här jag älskar. När man väl har tid att vara med barnen och vara i deras lilla värld. Det här är det bästa jag vet. Att få vara fantasifull och bara få leka. Det är det bästa som finns. Bästa som finns. Där, oj, nu är det snor i näsan. Ge mig näsan, Jalen, så jag får torka. Så, Ivy också. Så, toppen. Oj, nu backar du. Kom och sätt dig på picknickfilten så äter vi upp våran mat.
Så nu har jag lämnat in barnen, tänkte jag säga lämnat in. Nu har jag lämnat barnen på förskola. Och nu tänkte jag, innan jag ska ta flyget, så tänkte jag att jag ska gå och köpa lite godis. Det behöver man alltid med sig på resan. Och jag ska även hinna med att ta blodprov, tänker jag. Så det går vi och gör nu. Hej hej! Så, yes! Så 1,1 kilo godis för 139 kronor. Ja, men det är som hittat, absolut. Ja, nu åker vi och tar blodprov. Nu är jag hemma igen. Alltså blodprovet tog så mycket längre tid än vad jag tänkte. Men när man äntligen har tagit sig dit, då kände jag så här: nu får jag bara sitta och vänta. För jag tar mig aldrig att ta de här jävla blodproven. Och eftersom jag har problem med sköldkörteln, så måste jag kontinuerligt nu under graviditet ta liksom sköldkörtelprov. Så nu tog jag tummen ur röven och gick och gjorde det. Så det är skönt att det är gjort. Men nu ska jag fixa mig inför flyget. Eller fixa mig, jag ska bara typ borsta håret. Och sen typ ta på mig kläder. Och sen åka egentligen mot flygplatsen. Men innan jag gör det så vill jag bara säga att den här delen är faktiskt betalt samarbete med Kerastase, vilket jag tycker är jättekul. Ni vet ju att jag jobbar med dem. Och jag jobbar ju framförallt med 2 produkter som är väldigt hypade hos Kerastase. Och det är då de här serumen. Och de här serumen, alltså jag kan bara säga så här, jag dör för dem. Alltså de här gör sån fucking skillnad. För alla jag känner som har testat de här, de känner skillnad och de ser skillnad. Innan jag liksom går in på specifik produkt och hur ni använder det, så vill jag bara visa mina före och efterbilder. Kolla på de här. Och sen kollar ni på det här, det är därför jag tog fram det här. Det här är alltså hår som bara har vuxit ut sen Jalen kom. Alltså jag har ju liksom inte ens behövt typ märka av att typ så här, för jag vet ju många som får barn som bara är så här: jag har tappat så mycket hår. Och jag har alltid varit så här: fan, jag har typ aldrig känt av det där. Att folk berättar typ när de borstar håret att det bara faller av liksom. Och jag har typ aldrig upplevt det. Och jag tror att det är för att jag har fortsatt använda bra produkter för mitt hår. Och de här 2 produkterna har verkligen liksom gjort skillnad. Just nu lottar vi ut 3 vinnare. Ja, ni hörde rätt, 3 vinnare som kommer vinna alltså de här serumerna för att ni ska kunna jobba på ert hår. Men för att vara med och tävla så ska ni in och kommentera på den här videon och skriva liksom om eran hårresa och varför just ni förtjänar att vinna det här. Och sen kommer jag och Kerastase dra 3 vinnare som förtjänar att boosta håret lite extra. Nog om det. Jag vill börja prata om den här. Den här rackaren är ju alltså ett serum som ni använder med liksom pimpett så här. Heter det pimpett? Jo, jag tror det. Jo, doftar otroligt, alltså jag tjatar om det jämt. Och den här lägger ju jag där jag känner att jag behöver liksom öka hårtillväxten helt enkelt. Och jag har ju framförallt känt att så här, vid graviditeter och allting, jag har ju aldrig upplevt det här med att jag tappar hår som jag sa förut. Men jag har upplevt till exempel att mina vikar här har blivit liksom lite djupare. Och när jag då kontinuerligt använt liksom dessa 2 serum, så har jag inte känt någon markant skillnad. Men som ni såg på mina före och efter, så ser man ju ändå hur snabbt mitt hår har liksom växt ut tack vare de här produkterna. Och de är så jävla enkla att använda. Och som sagt, när man använder de här och lägger sig i sängen, det är som att ni har varit hos frisören. För hela du doftar magiskt. Så de här egentligen lägger ni bara i där ni känner att det här vill jag jobba lite extra till exempel. Och så kan man göra så här. Och så lyfter ni på håret, så vill ni lägga lite här. Och så vill ni lägga lite här kanske. Och sen masserar ni in det här. Här hjälper man liksom till hårbotten då att öka hårtillväxten helt enkelt. Och jag kan bara säga återigen, det funkar. Jag gav nämligen båda de här serumen till B och Denise som jobbar med mig. Här får ni se deras före och efter. Och det här är bara efter 2 månaders användning. Och det är faktiskt helt otroligt. Så jag kan verkligen bara säga det, att det funkar inte bara på mig, utan det funkar fan på alla jag har gett det här till. Min syrra kör de här med, hon säger också det, hon bara, det här är det enda som har funkat på mig, som har fått mitt hår tillbaka. Och även ni följare som har skrivit till mig och tackat mig för tipset om de här produkterna. Det är så kul för att alla upplever liksom samma sak. På morgonen brukar jag använda den här Genesis serumet. Och sen på kvällen innan det är dags att gå och lägga sig så brukar jag använda den här. Och det här är ju ett serum som ni istället då kramar in i längderna. Så att ni lägger lite serum så där. Och sen kramar man in det här. Och det här är verkligen inget serum som på något sätt
tynger ner eller förstör er styling eller på något sätt liksom gör håret tungt. Utan det är bara så att den går in lätt i håret och bara gör skillnad för ert hår. Alltså det är så en jävla skillnad. Jag tänkte i alla fall nu bara visa med ett enkelt borsttest. Alltså den här borsten är ju i princip tom. Det är några hårstrån där kanske. Men i princip tom. Jag tänkte bara göra ett litet borsttest för att ni ska förstå att jag tappar inte hår. Och jag vet att många gör det. Jag blev verkligen chockad. Jag kommer ihåg när jag pratade med en tjejkompis som duschade hemma hos mig. Hon bara, vad är allt hår? Jag bara, vilket hår? Hon bara, nej men alltså hela min dusch är ju full av hår för att jag tappar när jag typ schamponerar och sånt. Men jag gör inte det. Och det här är grejen, nu ska vi se då. Nej, alltså inte ett enda hårstrå flyger av. Så. Nej men det här var ju fan ett episkt hårtest från min sida. Så kommentera nu om varför just ni ska vinna de här serumen och om er hårresa och vilka liksom problem ni har stött på. Det behöver inte handla om graviditet på något sätt utan bara liksom hårproblem helt enkelt. Vi alla behöver de här. Och många ser de här liksom serumen som en kur. Jag ser de här som en daglig rutin som jag använder året runt varje dag. Man kan använda det som en kur om man bara vill ha en boost. Men som sagt, det går jättebra och det är väldigt lyxigt att få använda dem varje dag. Men nu som sagt ska jag i ordning för att åka mot flygplatsen om några timmar. Men innan vi gör det så jag tänkte ta med er till lägenheten. Innan vi har börjat sluta väggar och sånt nu så spelar jag in för några dagar sedan ett klipp med Elin om lite liksom tankar på lägenheten. Och ni ska äntligen få komma hem till vårt nya hem. Så jag tänker att vi beger oss ditåt och sen hörs vi efter det. Men jag tänker att ni kommer få en separat vlogg från Portugal sen som bara är liksom Portugal. Ja, men vi börjar i lägenheten. Hello, hello, hello. Welcome. Äntligen har man en hall där man inte lever på varandra. Och ursäkta borrandet, men alltså nu är projektet i full gång. Vi har äntligen fått tillträde, alltså, och jag är så fucking taggad. Jag kommer inte visa er allt idag, men jag tänker att jag ska visa er och ge er ett litet smakprov på lite delar av lägenheten som vi har tänkt. Och då säger jag välkommen hem till oss, till vårt nya hem och vår härliga, luftiga hall. Fantastiskt! Och här har vi en otrolig balkong med morgonsol. Alltså, fantastiskt. Och här in är ju då vårt otroliga, eller ska bli vårt otroliga sovrum. Och den mannen som bodde här, det här var deras matsal. Det har inte vi plats för faktiskt tyvärr. Och in här var deras bibliotek. Men det här blir barnens rum. För i en början nu så kommer barnen faktiskt dela rummet. De behöver inte få varsitt. Jag vill ha dem på samma ställe och nära oss. Så det här kommer bli barnens rum. Men vi har en plan med det här rummet. Lyssna nu. Så den här väggen kommer flyttas in ungefär typ 1 meter. För här kommer vi bygga ut det här badrummet som är här bakom. Och just nu är det bara en så här, gästtoa. Men det kommer bli en toalett och en dusch. Så den blir lite större. Och så kommer vi bygga garderober här också för barnen. Och här kommer vi öppna upp. Så att barnen, någonstans här har det varit öppet innan. Det här är en bärande vägg. Men vi fick göra en öppning här för det har varit öppet här innan. Så här kommer vi öppna upp. Och även den här väggen, känns som att hela det här rummet bara krymper och krymper med. Jag fortsätter med det här samtalet. Men den här väggen kommer också flyttas in något. För att vi ska få plats med garderober i vårt rum. Så det blir fortfarande, det här rummet är idag 16 kvadrat. Och jag tror att när vi räknar ut nu så kommer det kanske bli runt 11 kvadrat. Nej, 12 kvadrat typ. Jag kommer inte ihåg exakt. Men det är fortfarande ett normalt liksom, rum. Herregud, när jag växte upp, mitt rum var typ så här 6 kvadrat. Jag hade ett jättelitet rum, men det funkade asbra. Men så till en början så kommer alla liksom, barn bo här. Eller alla, Ivy och Jalen. Och sen kommer vi ha lilla bebisen med oss i vårt sovrum. Men som sagt, det här älskar jag. När man ser in så här i resterande rum. Det är så jävla nice. Och det som är så jävla trevligt också när man står här i sovrummet. För att vi kommer ju ligga med vår säng här. Vi kommer ligga här. Vi kommer knulla här. Och då har man alltså den här viewn. Men alltså hur trevligt. Alltså jag tycker det är så svårt med färg nu. För jag gillar ju väldigt så här beige och vitt. Men jag vill ha väldigt liksom träinslag också. Alltså inte så som vi har i Marbella. För det är ju lite mer bohemisk stil så. Men här vill jag köra väldigt klassiskt, minimalistiskt. Men med varma liksom träinslag. För det gör det lite hemtrevligt tycker jag. Men jag vill typ ha lite färg också. Jag tänker barnens rum funderar jag på att köra någon fin tapet typ. Ja, jag vet inte.
Alltså nu gillar inte jag kanske den här tapeten som är här, men jag tycker typ det är fint med blått som de har i det här rummet. Skitsamma, vi går vidare. Här kommer vi till vardagsrummet. Det som är väldigt trevligt är den här gaven. Nu är jag och Elin här ganska tidigt på morgonen. Och då har inte solen hunnit komma, för att solen kommer in på den här sidan ungefär vid 11. Och då är det på hela den här långsidan. Och sen går solen ner vid typ 8 på kvällen. Eller när solen nu väl går ner. Och då har vi sol på hela den här gaven också. Så att vi har liksom söder... God morgon Audar! Hej! Nu är byggaren här. Nej men så det här är liksom syd... Vart går solen ner? Öst eller väst? Okej, då är det sydvästläge på hela sidan. Så det kommer nog bli otroligt varmt. Men nu är det tidigt på morgonen, så det är därför solen är på den sidan nu, vid balkongen. Men här kommer vi öppna upp. Så vi kommer öppna här så det blir liksom öppet mellan kök och vardagsrum. För det känns ju lite luftigare och vi vill ju verkligen ha de här sociala ytorna. Och det känner jag verkligen att vi får om vi öppnar upp den liksom sidan. Så den ska öppnas upp. Vi får se om vi behöver sätta någon balk eller något så, men vi måste kolla. Men jag älskar att det är så många ingångar liksom till vardagsrummet. Det är så jävla trevligt. Och här då är köket. Och här ska vi göra magi. Alltså jag tänker, eftersom det här fina burspråket är här, så har vi en plan på att bygga som en sittbänk längs hela det här liksom valvet här. Och sen ha ett typ ovalt matbord här och stolar såklart. Men eftersom köket är så enormt stort så tror jag även att vi kommer bygga en köksö här. Hur blir det med köksön, Audar? Nej, det där ska den ju inte vara. Nej! Varför ska den vara där borta? Men, vi kan ju, nej, men nu börjar vi redan bråka igen. Vi kan ju inte ha den här. Ska vi täcka för ingången? Nej, inte här precis. Det kommer både härifrån. Men vänta nu, det där får vi prata om. För jag tror att jag vill ha den här borta i alla fall. Alltså Audar och jag har bråkat i så många år. Alla renoveringar vi har gjort, herregud. Ja, den ska inte vara där, den ska vara typ här. Men vad då har du... Det kommer vara öppet här. Ja, jag vet. Då det blir mer utrymme. Ja. Om det kommer på den sidan, så det blir tajt på den där. Vi får se lite. Men det här rummet tycker jag fan är otroligt. Just att det är så jävla öppet. Att det äntligen får ett socialt stort kök. Alltså våra sovrum är egentligen inte så stora. Men liksom de sociala ytorna är stora. Och så har vi ändå totalt 4 sovrum. Så att det är så jävla... Det känns liksom så lyxigt att få det här stora köket. Och öppet mellan kök och vardagsrum. För det är det vi har saknat i vår lägenhet. Jag tänker att de kommer sätta igång och jobba nu. Så jag tänker att nästa del av lägenheten kanske ni får se snart igen då. För nu kommer de sätta igång och borra och riva väggar. Och då måste vi gå. Men det var lite kul att se lite. För att så här börjar liksom nästa del av lägenheten. Och här ska vi liksom försöka höja lite. Ta bort alla dörrar så det är inte dörrar överallt. Men jag tänker att nu kommer de som sagt börja riva. Så att jag tror inte att det är någon mening att vi gör det här nu. Men där är liksom en stor yta åt det hållet också. Gud, det känns som att det är jättestort, Elin. Audar, vad stort det är. Jättestort. Det är större än min lägenhet. Nej, är det? Va? Vadå, du har ju en jättestor lägenhet. Jag har jättestor lägenhet. Men nu du har det större. Men du, tror du att det kommer bli fint? Ja, måste bli fint. Ja, det kommer bli fint. En annan inledning det finns inte. Nej, alltid när jag bygger med Audar så blir det bra. Nej, men jag är sjukt jävla taggad. Den här hallen i alla fall, vi har tänkt att sätta upp garderober här. Och sen bygga som en liksom... Alltså bänk här av något slag. De här pelarna kommer åka iväg tyvärr. För det är inte heller original. Det är faktiskt bara så här träpelare. Det hade ju varit en grej om det var gips eller du vet liksom så. Men de har satt in de här liksom i lägenheten. Så de ryker faktiskt. Men ja, det var lite av lägenheten. Ni får se mer nästa gång. Och då får ni komma hit när det är liksom strålande sol. Och vi får komma hit när det inte är tidigt på morgonen. Men alltså jag är så pepp på det här. Och där är som sagt gästtoan som vi kommer sen bygga ut då, så att det blir dusch och toa där inne. Men vet du vad, nu säger jag tack och hej, vi hörs snart igen. Så nu är jag äntligen framme i Portugal. Jag filmade faktiskt inget från resan för jag sov typ hela flighten. Och vi mellanlandade i Zürich. Var det? Ja, gud jag kan inte. Och sen körde vi vidare mot Porto. Så nu är jag i Porto i Portugal.
Och jag ska vara här i 4 dagar och sen ska jag åka hem. Och sen ska jag aldrig mer åka bort från mina barn. Alltså jag längtar hem så mycket till dem. Men det här ska faktiskt bli jättemysigt. Och jag tänker att vi kör en vlogg härifrån. Alltså jag har redan dött av garv så många gånger. För att Josse och jag är så jävla roligt. Och för er som inte har sett våra vloggar typ från Ibiza för några år sedan. Jag älskar att hänga med den här tjejen. Alltså jag skrattar så mycket. Så att det kommer vara 4 dagar av trams och flams. Och det har redan börjat. Så jag tänker att nästa vlogg kommer vara härifrån. Vi hörs några dagar. Hoppas ni uppskattar den nu vloggen. Nu är det uppdaterat. Allt är rivet i Stockholm. Så det ni såg nu före, det finns liksom inte kvar. Så jag tänker att nästa vecka så följer vi upp hur långt de har kommit. För att sen dess som vi filmade här har jag inte varit där. Så det ska bli jätteintressant nu att se vad som hände när jag var i Tokyo och allting. För jag har inte sett någonting än förutom lite bilder. Men ja, ni kommer få reda på allting och ni kommer få se allting. Så jag tänker att nästa vecka kommer ni få hänga med igen. Då kan vi filma det. Eller kanske inte nästa vecka, men veckan efter det. Ni kommer i alla fall hänga med. 100%. Ni kommer med på allting, alla beslut. Ni måste hjälpa mig med alla beslut som ska tas. Men jag ville bara skicka lite kärlek nu ifrån Portugal när vi äntligen är framme. Hoppas ni uppskattar vloggen. Glöm nu inte vara med och tävla i Kerastase-tävlingen. Och som sagt, in och kommentera för att vara med och tävla. Och som sagt, det är 3 vinnare som ska dras. Och ni vill inte missa det här. För att de här 2 produkterna är alltså en must have när det kommer till ert hår. Och det är inte bara som jag har sagt innan, det är inte bara en kur. Utan det här är liksom en daglig rutin för mitt hår. Året om, varje dag. Med det sagt säger jag tack och hej. Glöm inte att jag älskar er och vi hörs snart igen. Hej då!